Mutant Hackers. Hej Jensling. Oj. Ja, alltså jag ser ju helst dig som min flickvän. Och sambo. Och partner. Och sen får man väl se därifrån hur länge det varar. Men jag vill jättegärna se om vi kan vara tillsammans i 10 år ungefär. Jag vet inte om jag ska dela med mig det här, men jag hade kontakt med en gång, eller jag hade kontakt med en som hette Ellen Amanda Nicole. Hon sa så här att om du har ett kollektivboende, gör som så att du har mellan 5 och 8 tjejer. Och sen så bor du ihop med dem. Och sen har du dem ungefär i cirka 10 år. Och sen efter 10 år, då bestämmer du dig då vem du vill ha och vem du känner mest för. Och oavsett om jag skulle förlora dig på vägen. Om vi säger till exempel att jag kanske inte är någon kille du vill ha som partner livet ut eller så. Eller som till exempel farsa till dina barn eller vad det skulle kunna vara för någonting. Det kan bero på så många saker och faktorer. Jag hoppas att jag inte har skaffat mig mindre poäng nu bara för det. Men hon nämnde det i alla fall att om 10 år så skulle jag kunna välja vilka 3 som jag skulle kunna behålla. Eller 2 då, eller 1. Och då tänker väl jag så här att skulle jag då välja detta i 10 år så har ju du ändå varit tillsammans med mig i 10 år eventuellt eller mindre, men då har vi i alla fall försökt. Och så får man se vilken tjej eller vilka som jag har att välja på efter 10 år då. Och jag har ju sagt det här innan att jag ser det jättegärna som en flickvän och sambo och möjlighetspartner. Och sen vet jag ju också nu, det verkar ju så att det är snopp på magen du allra helst vill ha och söker efter. Och då har jag ju redan där en fördel, för jag lär nog, alltså jag har aldrig testat. Men jag kommer antagligen inte kunna vara leva utan det, för jag älskar magar och navel. Okej, nu ska vi se, nu har du skickat ett meddelande till, vad står det där då? Finaste micken i världen. Usch, jag tror jag börjar bli kär. Kär i vem då? Finaste micken i världen. Vad menar du? Där får du nästan. Ja, du skickade ju röstklipp förut, men ja. Nu har du i alla fall fått svar på frågorna i alla fall. Nu hoppas jag att det känns lite bättre. Och jag säger så här. Nu är det första gången jag säger det här, men finaste beundrare. Jag trodde fan aldrig jag skulle hitta en, eller få en sån här beundrare som dig. Och nu förstår jag också vad du menar med att du tog hjälp av din kompis som kanske inte hade lika bra utseende som dig. Och det var väl det som gjorde mig lite skraj faktiskt. Men svar så här, be inte om förlåtelse att du börjar bli kär och galen eller vad du tänker på. Jag fattar inte vad du menar nu. Liksom, du är jättegod, jättefin och jätte. Jag gillar det. Men lilla älsklingen, du får ju vara hur kär du vill i mig. Jag är så himla glad att jag börjar få upp ögonen för dig. För du har faktiskt visat dig att du är mycket, mycket bättre än de flesta tjejer. Jag hoppas innerst inne, det här hade jag inte tänkt nämna, men det verkar ju som att du har den typen av magen jag söker efter. Det utseendet, den personligheten, den fetischen. Ja, alltså jag älskar ju verkligen alltihop. Och sen har du likvärdigt handikapp och sånt där som mig också. Evelina till exempel, hon vill ju jättegärna bo ihop med dig. Och jag, ja, nu kanske jag inte skulle ha sagt detta, men jag vill jättegärna ha min snopp på din mage. Jag vill verkligen jättegärna se dig som min.
Men om vi skulle vara tillsammans hela livet. Bara så att jag vet så här i förväg. Nu är det synd om jag frågar dig det, men får jag slå sönder din mage? Får jag lägga min snopp på din mage för resten av mitt liv då? Jag tror faktiskt att du kan vara den tjejen jag söker efter. Men jag skulle ändå vilja nämna att jag vill jättegärna se dig som min möjlighetsfru och allt. Och det menar jag verkligen. Jag vill jättegärna se dig som en möjlighetsflickvän och sambo och partner. Men jag är faktiskt kåt på dig och din mage och det har jag varit hela tiden. Och sen där med din mage, visst jag har varit där lite till och från. Men jag har verkligen gillat det. Oj, nu kom det något meddelande till här. Känslor är otäcka. Är så rädd att bli sårad, även om jag kan verka tuff på insidan ibland. Fan också. Nej, men så ska du inte känna, älskling. Fan, om jag säger detta så kanske jag gör bort mig. Men jag måste veta vad jag har att gå. Jag måste veta vad jag har att gå på. Har vi en framtid ihop? Får jag lägga min snopp i magen livet ut? Alltså, jag tänkte inte nämna det här, men vill du på riktigt bli min flickvän och sambo och partner? Jag är verkligen jättekåt på dig. Jag har varit det jättelänge. Men att du såg ut som du gjorde, det trodde jag minsann inte. Du har ett jättebra utseende. Du har en jättebra personlighet. Du har en jättefin mage, navel, bröstkorg, hals. Jag önskar bara att du hade varit ärlig från första början. Då hade jag ju låtit dig vara min. Men jag är jätteglad på ett sätt att jag inte blev kär i din kompis mage. För hade jag blivit kär i hennes mage, då hade jag ju velat haft den och inte dig. Och jag vill ju ha personligheten, men du ser ju så himla sjukt bra ut. Så att man blir verkligen glad av att se dig verkligen på dina bilder. Och man vill ju verkligen ha någon söt tjej och kunna visa upp liksom, hej där alla, där, här har vi min sambo, eller vad man säger, flickvän då. Och så kanske de andra kommer med inte en lika fin tjej sådär som dig. Det är mer så jag menar. För man vill ju inte ha en tjej som inte känns bra med och känns ful och sådana saker. Men med dig känns det absolut rätt. Så ja, jag hoppas att jag har svarat på det här. Så det betyder att jag kan alltså lägga min snopp på din mage hela livet. Alltså jävlar. Då kanske jag har en riktig partner i alla fall. Det här kommer nog kännas, men sprutar det så sprutar det. Klara. Får jag lägga min snopp på din mage hela livet? Och jättemycket och jätteofta och gör runkar, videor och YouTube och pussa och kyssa, smeka din navel och mage och lite magebox och göra den röd och blå. Ja, jag tror fan med att jag har hittat det jag söker också faktiskt. Jag hoppas att du aldrig vill lämna mig innerst inne. Jag hoppas att det aldrig händer. För jag kan nog ha hittat min möjlighetsdrömpartner jag också faktiskt. Även om det tog ganska hårt innan det där med utseendet som inte var du, men sen tills nu, då tyckte jag faktiskt bättre om dig. Det måste jag erkänna, så att då, lite utseende gick jag väl med på. Men samtidigt så
Alltså, man blir verkligen glad utav ditt utseende. Man blir verkligen glad av din personlighet. Man blir verkligen, ja, det är svårt att sluta titta på dig ja. Ja, så alltså, jag menar verkligen allvar med det du skriver här att men blå och röd, ja, jag tror att jag kan ha hittat min drömman och det är du. Jag skulle jättegärna vilja vara din flickvän. Du läste ju vad jag skrev. Jag vill göra med dig i morse. Jag menar det. Jag är busig och det och jag står för. Sen vill jag ha din snopp på min mage jämt. Ha ditt sprut. Älskar dig. Alltså jag känner mig jävligt kär och galen i dig. Det måste jag ändå erkänna. Men älskling, får jag lägga min snopp på din mage livet ut? Alltså jag vet inte, alltså jag kommer nog aldrig mer göra ett sånt. Jag hoppas att jag får chansen i alla fall att bli din möjlighetspartner. För det vill jag väldigt gärna. Jag vill jättegärna se dig som min flickvän och sambo. Ja, partner kan vi ju se på sikt då, men absolut jättegärna flickvän och sambo och möjlighetssvärdotter och svägerska till min familj. Det säger jag inte nej till. Och skulle det vara så att kanske efter, vi utgår ifrån att vi försöker i alla fall ta oss till 10 år då. Men om det blir under 10 år så blir det under 10 år. Men då har jag i alla fall haft den finaste beundran jag någonsin haft. Och det är värt att dö för. Och sen har ju, ja just det, sen vill du ju träna med att bli lite bättre på konditionen och kanske läsa in körkortsteori och kanske inte vara så feg för sjukhus och sånt där. Eller fan, det kanske inte var du, det var någon annan tror jag. Men jag vill verkligen se dig som min. Och jag vill verkligen använda din mage jämt. Jag kanske skrämmer dig om jag säger detta, men låt din mage få stanna hos mig. Och sen vill jag ju såklart pussa och kyssa och smeka din hals, bröstkorg, din mage, navel, göra röntgenvideor, slå mage, knyta med navel, vrida om hårt, göra den röd och blå. Okej, kanske slå sönder magen, det kanske var lite väl att ta i. För då måste man ju göra det du skrev. Vi kan lämna det, vi kan strunta i den. Det var lite väl överdrivet, men okej, fine. Men det andra i alla fall. Ja, alltså jag säger inte nej till en möjlighetsframtid med dig. Det kan jag inte. För då skulle jag verkligen göra mig själv ledsen. Jag skulle känna mig olycklig, jag vet vad jag skulle gå miste om. Och du har ju nu, ja, du har utseendet, du är fin att kolla på. Du verkar vara en jävligt bra tjej till skillnad från vissa andra. Och det har jag inte hört sedan bra länge. Och sen det här med juryn som kontrollerar och allt sånt där. Alltså de säger så här, Mika, du har ju fan i mig världens tuffaste tjej här. Du har ju en jättebra tjej, det är ju hon Klara. Om Klara vill bo med dig och bli din flickvän och sambo och eventuellt partner så ta chansen. Jag vet inte hur hon Klara ser ut men jag kan tänka mig att har hon ett bra utseende och har hon en sån här jävla bra personlighet och så där, som slår nästan till alla andra som du har haft innan, ja då kommer du vinna. Och därefter kom den här kommentaren att älskade Mikael, kasta inte bort den här Klara. Och du har ju också sagt att du är öppen med och villig att dela mig med liksom 5-6 stycken. Men 5 i första hand då. Och jag vet också att Evelina vill väldigt gärna ha med dig på det här också. Och jag blir verkligen jätteglad, jättechockad och allt det här att du säger det här att du tror att du har hittat din drömman och det är mig. Jag blir verkligen jätteglad att du skriver det.
För det gör att jag blir verkligen tårögd, och det blir jag verkligen. Jag blir verkligen jätteglad, för att sådana tjejer som dig växer ju inte på träd idag. De flesta tjejer är ju, förlåt uttrycket, antingen är de tjocka eller så har de barn eller så är de kräsna eller så vill de inte ha mig på grund av min jävla fetisch. Men du är ju, alltså jag skulle kunna spruta till din mage jämt. Ja, jag vill inte offra dig. Jag vill att du och din mage ska tillhöra mig. Men jag kommer i alla fall att satsa på dig. Det kommer jag absolut göra. Jag vill verkligen se dig som min flickvän till en början. Och sambo. Och sen får vi se hur långt det tar oss till. Och är det så att din förra kille var så här nöjd med dig, då lär ju jag också vara det. Och skulle det vara så i slutändan att jag vill liksom typ bara vara med dig som du skrev förut, ja då kommer jag absolut fråga dig om du kanske vill. Åh, nu kommer det göra ont. Åh, att du kanske vill bli min fru i alla fall. Men det kommer ju innebära magmys till 10-12 gånger tills dess att jag uppnått mina 100 000 gånger. Jag vill inte att andra killar ska lägga sin snopp på din mage. Jag vet bara att om jag på allvar kan få dig och din mage och navel och att det är jag som ska ha den här magen, då vill inte jag säga nej till dig. Du är så bara söt och så himla fin, så att jag måste bara säga tack för att du hittade mig. Tack för att du har stått ut med mig. Tack för att du, för det förtroendet och för det, vad säger man, förståelsen och allt möjligt vad det skulle kunna vara med min sabla otur med kvinnor och allt det där. Jag har säkert glömt någonting, men då har du i alla fall fått min version då. Nu är det hög tid och dags för after dinner, Magnum Glass. Puss på kinden och jättekram på dig. Jag ser verkligen fram emot att få göra den här flickvänsvideon med dig. Sen vill jag tillägga en grej till som bara kom hastigt och lustigt. Jag tror att skulle du dyka upp med det här som du ser ut, ja, då tror jag att de andra kommer att ändra sig när det gäller liksom att skulle jag ha Karin Kissgubbe, jag skulle ha dig, jag skulle ha Evelina och tre till. Alltså det finns ingen chans att de vinner. Men jag ska fan mig ge dig en chans. Jag vill faktiskt att du ska bli min. Så att om du vill ha mig på riktigt så, då gör vi det här till vår. Alltså jag brukar inte nämna det här så mycket, men jag kan inte få några fler bilder på din mag och navel. Älskling, du kommer inte tro mig om jag svarar på det här, eller hur? Men lova att du gör det. Jag tycker din mage är lika fin oavsett hur den än ser ut. Med magrutor eller utan magrutor. Som jag sagt innan, jag går ju mycket på personligheten. Och gärna lite grann hur man ser ut då. Men för mig så, ja, du är fin som du är och jag tycker om din mage ändå. Kanske alldeles för mycket när jag tänker efter. Jag hade velat pussat den och kramat den och kysst den och haft snopp på mage på den. Alltså jag hade, och samtidigt som den låg där så hade jag kysst dig också. Alltså du är så himla fin tjej, Klara, så att jag hade inte lämnat dig om du hade fått en skrynklig mage ens en gång. För sådana tjejer idag går inte att hitta som är som dig. Alla är fan med upptagna. Du är en jätteskön tjej. Men du är min typ av smak. Det är du verkligen.
Och nu när jag såg din mage, då kunde jag inte låta bli att runka, så att jag kan inte få några till. Inte ens 10 stycken. Alltså jag måste verkligen få prova att snå på mage med dig. Och jag vill så gärna göra det hela livet. Du har ju delvis sagt ja till att vara en knulldocka, men ja, om inte jag får dig som partner så vill jag ju jättegärna ha dig som en docka i så fall. Med mycket magbox och riva mage och allt sånt. Alltså jävlar, då kan jag ju faktiskt säga direkt. Klara, du är ju fan med den rätta. Får jag lägga min snopp på din mage hela livet? Får jag lägga min snopp på din mage även när du till exempel tränar? Alltså du måste ju bli min. Fan. Då kanske jag har hittat rätt framtidsfru och partner i alla fall. Så med dig kommer det aldrig att bli ett stopp. Utan känns liksom, fan jag måste göra det igen, då kommer det alltid finnas där. Och med dig så kommer jag också kunna nå mina 100 000 gånger. Och med dig så kommer jag kunna göra YouTubes filmer och sådana saker också. Träningsfilmer. Och även att jag får dela det med några änglar också. Eventuellt om man kanske kan skaffa någon sån här, vad säger man? Träningsmaskiner hem och sånt då. Några utvalda. Ja, så jag kommer ju vilja ha min där jämt. Ja, nej men alltså jag vet ju vad jag har att hämta. Ja, dig vill inte jag förlora i alla fall. Det är otroligt. För första gången på 40 år så kanske jag har hittat henne i alla fall. Eller kanske, jag tror fan att jag har gjort det. Sådär, hej älskade gumman, jag höll på att säga gubben, gumman. Jag har använt minst 3 stycken bilder på din mage som jag tyckte, vad säger man, stack ut lite grann. Dels den du gav och sen nyss då, och sen 2 andra då. Men jag skulle säga så här, om man jämför med de tjejerna nu som är kvar efter Karin Kissgubbe, då måste ju faktiskt fittorna vara nöjda och belåtna med den här tjejen. Jag tänkte att jag laddar upp den här medan jag ligger och sover nu i natt. Så kan den komma upp redan på morgonen om jag vill. Men det blir nog kämpigt och kämpigt och kämpigt. Delvis har jag ju å andra sidan sovit ganska mycket, men kanske inte på de där speciella bra tiderna kanske, men jag försöker i alla fall. Det fula är ju att de bästa idéerna kommer just på natten och det gör att jag inte kan sova ordentligt. Men hade jag haft en sambo idag då med magmys och mysgos med magen, naveln och allt det där, då hade jag släppt datan. Det här är ju som sagt min sällskapsdjur just nu. Människans allra bästa vän, förutom hunden då givetvis. Men jag tror att du blir nöjd i alla fall. Jag hoppas det. Puss puss, jag älskar dig. Det vet du, hoppas jag.
Jo, förstår du. Tramspellrarna har ju i stort sett Karin Kitzgubbe. Och som ni kanske såg en gång förut så står det så här att det enda som kan göra så att jag kan kohandla med fittorna för att låta mig vara. Antingen så får jag Karin Kitzgubbe och då måste de låta mig vara. Eller att de får Karin Kitzgubbe och då kan de låta mig vara. Alltså är det ju lätt. Jag har ju hela Sverige framför mig som man kan prova magmys med. Så att jag tror faktiskt att det är den bästa lösningen. Problemet är ju då ska ju inte de hoppa på mig. Det är ju en nackdel, men sen har jag ju också er, ni är helt fantastiska. Hej älskling, jag har precis värmt maten. Jag förstår vad du tänker och tycker om min hälsa och allt det här, det fattar jag. Men jag menar, jag åt en ganska... Alltså, vad säger man? Jag kan ju inte ändra någonting nu för den är redan lagad och sånt. Oj, vad mycket du skrev nu plötsligt, älskling. Ska kolla. Håll dig vaken en del, jag ska säga, håll dig vaken en hel dag. Även hur trött du än är. Kroppen är inte gjord att vara vaken på nätterna och sova på dagarna. På natten bränner du mindre energi och det blir bara fett av det på kroppen. Du behöver vända på dygnet för att må bättre. Du kanske inte ens känner du mår dåligt, men tro mig. Rätt sömnmönster och du kommer märka skillnaden ändå. Sen om du ska äta så här sent på kvällen, då är det något light. Något lugnt menar du. Ät aldrig massa grejer som kryddor, stekt mat och fett, kaviar och sånt. Vet du att det är det som gör att du får sura uppstötningar? Okej. Det var ju omtänksamt. Så du menar alltså att hur jobbigt den är och hur trött jag än är så ska jag hålla mig vaken under hela dagen. Och sen ska jag lägga mig senare sen på kvällen. Ska du äta på kvällen, käka med lagad mat typ 8-19 i så fall. Men sen något på kvällen, yoghurt och macka utan kaviar. Älskling, det är rena döden för magen om man har sådana problem. Det får du käka på dagarna i så fall om du måste. Tack älskling. Det känns skönt att jag har en sån fantastisk möjlighetsfru som dig. Fan, men det är nog första gången i mitt liv någonsin som jag har en sån här omtänksam brud alltså. Ja, men jag tänker i alla fall äta. Alltså min tanke är nu att nu är klockan 21 och 15. Och då är min tanke att jag kör blodpudding och bacon och potatisplätt. Och sen ska jag komma ihåg detta till nästa dag att under klockan 7 så kan det vara vad som helst. Och sen det här med yoghurt. Jag tar detta som, ja men yoghurt då måste väl ingå lite flingor också väl. Och macka. Fan, egentligen skulle mamma veta vilken attans ovanlig schysst möjlighetsvärd dotter hon kommer få på det här köpet. Nej, älskling, där har du faktiskt fel. Jag vill inte slippa dig. Och jag vill inte slippa din mage och naveln. Du vet ju att jag tycker jättemycket om dig. Och jag har ju också redan frågat dig innan om du vill bli min möjlighetsfru och så vidare. Jag ångrar inget. Eller partner eller vad fan jag sa. Men ja, det känns rätt med dig i alla fall. Det gör det.
Men hur kunde du må så dåligt plötsligt? Vad mysigt det ser ut med solnedgången. Eller var det? Vad kan det där vara någonstans? Det ser ju som att... Alltså det sitter ju vid någon växt, kaktus. Vad är det för något? Nästan nu som om det vore i närheten av en båt. Nej, inte av en båt. Det där ser ut som någon... Men vilken nice, vilken fin bild i hjärtat. Leverantörskompaniet.